Fast det är väl alltid. Vi hade inget paketpapper så att vi har varit på stan och så här raggat till oss. Ja, på Stadia. jag tänkte visst är det liksom Stadia. Ja. Det är lite diskretare Stadia-papper än orange. Johnny Movement-pappret. Ja, precis. Det rackar så tungt, va? En vår. Men jag ska se. Silguld. Stenkoppar. Men vad är det? Vänta, det är ett spel. Men sluta! Men är det tokiga? Nej. Tokigt. Ja. Inte. Kan inte göra. Men är ni galna? Men det här är ju ni med på. Nej. Men va? Är ni galna på något sätt? Det här är helt sjukt.